Bra i vägen är det Niskala Cowboy. Nu kör vi. Yeah. Och jag tror att det inte varit en enda träff här. Du såg ju. Så, ja. Den står kvar här. Ja, ja, ja. Det är mycket snack på den här killen. Jaha, så går vi tillbaka till nästa cowboy. Busta Rhymes. Eldavbrott. Han var lite trött i fingret den här killen, va? Så han fick inte iväg några kulor mer än tre liksom. Det här är bra.